Frågan är det här med anställningsförhållningssättet som ni har på Humana. Varför är det så många timanställda? Och varför har ni en sån hisklig månadskostnad på lägenheter? Ja, alltså varför, vad intressant, du har siffror inte jag har. Varför vi har många deltidsanställda beror helt enkelt på att vårt i särklass största affärsområde är personlig assistans. Där anställer vi i storleksordning 2/3 av de här 15 000 personerna. Där följer vi såklart kollektivavtal och hur så att säga den här segmentet inom omsorgen ser ut. Där är det, alltså personlig assistans är ofta ett instegsjobb, det är ett första jobb, det är ett jobb vid sidan av studierna. Vill man så har man alla möjligheter i världen att få en fast heltidsanställning hos. Men det faktum för den beskrivningen du ger är inte verkligheten. De flesta kanske inte vill jobba 100% när man gör vid sidan av studierna, man gör vid sidan av drömmar att bli alltifrån konstnär till författare och så vidare. Det är den största anledningen. Tittar man in i de andra segment, till exempel individ- och familjeomsorgen som är vårt näst största område, där har du inte alls samma, utan där är nästan alla fast anställda till 100%. Och har de inte gjort det? Jag menar, totalt inom vården och omsorgen så letar vi ju alla med ljus och lykta efter personal. Det är anledningen.